stämmer. Ja. Från? Ja, okej. Hej där. Ja, ja, säg. Ja, jag hör dig. Jag hör dig. Ja. Ja. Ja, okej, okay, okej. Okay. Ja, jag har hört lite, men inte så insatt. Ja, ja, just det, just det, just det. Det har jag sett, just det, just det. Mm. Okay. Okay.